Framdelen först, så ja. Där är rätt, framdelen, ja. Bra. Där ja. Där är bra flit, jättefint. Så ja. Ja, kapparna. Det var fint. Bra. Just det, så att du liksom går in i handen. Där ja. Ja. Ställer igenom lite mer till höger. Där, rätt. Ändå kontakt på vänster sida. Och bra. Ja. Ja, bra. Nu, där är det lagom. Så. Så, nu. Nu ligger hon rätt. Där. Och så hela vägen. Och nu blev det lite trögt på slutet. Och trav. Ja då. Vi gör om det. Och så de där ökningarna. Liksom håll i tygen. Så ja. Jag är bättre Karin. Men det är lite där att du måste hjälpa henne med balansen lite där. Så att det inte blir framdring i handen. Där ja. Bra. Håll det där. Håll den traven ja. Så ja. Ja då. Riktigt. Och en till och där bra håller va. Och en ökning där också. Och samma. Bra. Bra. Ja. Ja. Passa, ja, håll framdelen först. Där ja. Ja, duktigt. Duktigt. Och samma här på vänster. Ta och vänster. Känna att du får lite tryck i kraven.